Jag har bjudit in Tova Magnusson. Mm. Välkommen hit. Tackar. Och du är ju högaktuell ikväll faktiskt. Mm. På C-more med Gråzon. Mm. Vi ska bara titta lite på ett, inte ett avsnitt, utan en bit ur ett avsnitt som ni ska få känna spänningen i den här serien. Att lasten är reservdelar för jordbruksmaskiner. Det verkar ju stämma. Vill du att jag ska starta genomsökningen? Hur långt från förarhytten är jag nu? Vänta. Saknas en meter. Kan du skaffa fram en självbrännare? Ja visst, ett ögonblick. Hörru, kan du skicka hit? Ja, jag blev alldeles välkommen. Du blev alldeles svettig själv. För det är en tuff scen, eller rollkaraktär du gör där. Ja, det är det. Det är lite spännande om du ska beskriva din roll det här, för att du har ju inspirerats också av din syster, vet jag, som är polis. Ja. Är det verkligen så här i hennes liv? Så här är det. Nej, men det är, men det är jag spelar ju en Säpo polis som är Eva Forsberg, jobbar med kontraterrorism. Mm. Min syster jobbar som, hon förhör människor, som förhörsledare. Men det är ju tufft för poliser. Ja, men verkligen. Mm. Så att jag har pratat mycket med henne och liksom den här yrkes, den här rollen som det är att vara polis. Och sen att också vara liksom människa i det, när man jobbar med såna otroligt tuffa omständigheter där det också handlar om liksom liv och död. Den här scenen är ju... Och samtidigt behålla någon slags privat empati också. Ja, precis. Och så tänker jag i Evas fall, karaktären som jag spelar, så handlar det om också att man har... Alltså hon är så mycket sitt arbete. Ja. Och hur det är kanske... lite lockande att gå in och bara helt uppgå i det för att slippa det andra livet. Liksom. Mm. Man kan ju tycka att det är tufft och så vidare, men det är ändå en roll och det är vissa mallar och man vet vad som är ens uppgift. Medan vanliga livet, där är det, där har man liksom ingen kontroll och där är det kaos. Det är lite som att vara skådespelare. Det är lite som att vara skådespelare, det är lite som att vara regissör, det är lite som att gömma sig i sitt arbete och prestera där för att få någon slags tillfredsställelse om bristen är väldigt stor i ens liksom privata liv. Så vad hämtar du i dig själv när du ska göra en sån här roll? Alltså väldigt mycket. Det är ju jag liksom. Och jag försöker hitta en... jag tycker att Eva Forsberg här är ganska så olik mig på många sätt. Men, och det är vissa... vissa val hon har gjort där det är liksom min uppgift då, att förstå hennes bevekelsegrunder och att göra en slags känslomässig logik. Kan du, kan, utan att avslöja för mycket, kan du säga något om hennes val? Ja, du... men alltså det privat, jag tror att det är det första avsnittet, det är andra som kommer ikväll då. Då får man ju veta att hon har en dotter. Och det får man, man får veta lite mer om den historien senare. Då blir man mer sårbar direkt. Ja, nej, men att också där, i och med att man har ett barn, så har valen man gjort få ju sådana monumentala konsekvenser. Mm. Och det har vi ju fått för Eva, kan man säga. Mm. Och då måste man ändå, även om det är ett val som jag aldrig skulle ha gjort, så måste man ändå förstå hennes känslomässiga liksom bevekelsegrunder. Hur förstår du henne då? När du hon inte har en gjort slags samma... logik. Ja, men det är genom de här sakerna att man känner liksom en, kanske en brist om att gästen gör någon en tjänst genom att undvika den. Eller att hon har vissa sår hos sig själv som hon gör att, som gör att hon inte kan vara i en sån nära och intim relation. Som jag har ett barn. Och det där är ja, det är liksom mitt jobb också att vara liksom lojal mot det hon har
mot hennes brister liksom. Mm. Även om du spelar onda människor så måste du förstå även att det är människor. Ja, och också så här, vad är det som gör? Det handlar ju hela gråzon om egentligen också. Det är en historia där vi jagar en terrorist. Och det narrativet kring terrorist och offer är ju så lätt också att förenkla och bara göra en ond och god sida av det. Medan börjar man liksom rota lite i till exempel terroristens bevekelsegrunder och varför har den hamnat där, då kan det bli mer utav en gråzon. Alltså vem är det? Varför har den här människan drivits hit? Mm. Och hur ser också historien som vi berättar om det ut? Mm. Och samtidigt tänker jag i en... hon är Säpo polis, va? Ja, precis. Att man måste hålla på rollerna ändå, även om man börjar förstå terroristen. Verkligen, så verkligen. Så har man olika roller. Precis. Och hon ska... Men och i hennes fall är det också att hon har gått in i den här yrkesrollen. Hon har bara liksom lagt sig i händerna på den här institutionen som är ändå polis och Säpo liksom organisationen. Och när den också börjar... krackelera kanske och inte är vad man trodde att den var. De goda kanske inte finns där. Nej, och då gör ju det någonting med hela ens identitet och det man också har offrat för den här yrkesrollen. Mm. Det hamnar ju också i ett annat dager. Vilket är ganska farligt, tror jag, att hamna i en tvivlande situation om man har den auktoriteten. Ja, men precis. Och sen också tänker jag priset av att ändå kanske fullfölja en uppgift fast man börjar tvivla. Och vad det gör med en, hur urlakande det kan vara. Man sviker sig själv. Ja, och där är det här. Spännande, mycket om de här. Men du är ju också, växlar ju hela tiden. Du är regissör, du är skådespelare, manus. Ja, jag håller på och skriver också. Ja, du håller på och skriver också. Mm. För är det lättare när man är skådespelare? För jag tänker att då kanske man vill bestämma mycket mer själv eller ta mer utrymme om man är van... att regissera? Nej, jag skulle säga att det nästan är tvärtom faktiskt. Att det är så, för mig är det så oerhört lustfyllt och härligt att vara skådespelare just för att jag är så insatt i vad som krävs om man är regissör. Mm-hmm. Att ha det här liksom, stora perspektivet och stora ansvaret. Och nu kan jag som skådespelare koncentrera sig på min liksom, så du går inte bubbla. Och säger, jag tänker så här, så där skulle jag aldrig ha gjort. Nej, det kan jag tänka, men jag gör det ändå. Ja, men, så kan det, men det handlar liksom om också olika... Allting kan göras på olika sätt och de här olika valen är spännande liksom att gå in i. För det är verkligen olika roller. Jag tänker att man ska både vara lyhörd om man är regissör och samtidigt låta skådespelare få utveckla en roll. Verkligen, så är det ju. Men jag tycker bara, jag har inga problem med att gå in och styra och ställa. Sen är det ju liksom, det är ett samarbete, jag kan ju komma med input, men så känner man direkt, är det läge för det eller inte läge för det? Och är någon som har en väldigt tydlig vision, då går jag ju liksom in i den liksom. Det finns inte mycket om dig när vi gjorde research som privatperson. Nej. Har du satt någon egen gräns? Ja, jag tycker inte det är, jag tycker helt enkelt inte att det är så himla liksom intressant. Faktiskt. Och sen så... jag har inte suttit hemma och formulerat en gräns. Jag känner bara så här, vad jag går igång på när man pratar och då är det som... Det är du och jag satt och pratar om. Sen tycker jag lite, ska jag säga. Alltså, ja. Jag tycker också det finns något att man... När man går in och jobbar som skådespelare så skulle jag tycka att det låg i vägen. Mm. Jag vill inte veta för mycket. Jag tycker att det är någonting... befriande och i princip viktigt att inte vara för så här transparent, för jag tycker det blir lite ointressantare då. Men det är ju intressant att prata om det du och jag gjorde. Vi ska eller senare i programmet prata då om hur får man till jämställda relationer. Och jag sa till dig att jag saknar ju kvinnliga, det är inte bara jag som gör, berättare, det vill säga manus. Mm. Som är ur det perspektivet. Mm. Och jag inbillar mig att kvinnor är kanske mer fokuserade på den här lilla relationen just. Mm. Och det är ju så många människor skiljer sig idag, framförallt när de får barn. Mm. Det här svåra att skildra, vad är det egentligen som gör? Både du och jag har ju erfarenhet att man hamnar i diskussioner med den man lever med. Mm. Och sådär, som bara upprepar sig hela tiden. Ja, men precis. Det här att fånga det... Verkligen. Och jag tror att man också måste liksom frigöra sig. Om man vill liksom berätta någonting nytt och någonting man kan känna igen sig i som ändå blir någonting som man inte ser har gjorts för. Allting har ju på ett sätt gjorts förut. Men jag tror att det är lätt när man också sätter sig och skriver manus att man också har så mycket berättelser och så mycket narrativ som man får passa sig så man inte upprepar det. Mm. Utan att faktiskt så här frigöra sig och försöka se så här, vad händer nu? Och vad är liksom...
och försöka berätta om det. Men jag ja, ja, nej, men det är svårt att få. Vad tänker du med att det här man saknar? Alltså, ja, att det var ju en. Det var ju så här revolutionerande. Det verkade som att många, om jag minns rätt, skilde sig då när Senare ut äktenskap kom. Mm. Som Bergman gjorde. Just det. Mm. För han fångade ju den här vardagen och det här såriga i att man går in två personer med en lust och en vilja. Mm. Och sen så börjar det liksom gå sönder. Mm. Och det är svårt att ta på. När börjar det och varför blir det så här? Mm. Ja, precis. Då kan jag känna att det som jag skulle vilja se och det som jag jobbar lite med också nu faktiskt, men det är det här livet lite efter. För jag tycker ändå man har sett ganska mycket historier med som handlar om familjen och familjen som krakelerar och barnen och att vara ensamstående mamma liksom, till mindre barn och så vidare. Men alltså livet efter äktenskapet eller när barnen liksom blir stora som har att göra med klimakteriet och efter, så där man har halva livet kvar och vad det består i. Mer, sen, för jag kan vara så trött på den slags här milfkomedi när man ska gå ut och vara som en så här, nu är jag liksom singel och har stora barn, nu ska jag leva som en tonåring. För så enkelt är det ju inte. Då är det som att man återupprepar liksom, en slags tonårstid. Jag tycker att den historien som handlar om andra halvan av livet när man kanske har, om man har haft barn och är färdig med dem, har en enorm möjlighet till att välja vilket liv man vill leva, att faktiskt liksom utbilda sig igen, se var man kommer ifrån och vad man har för ansvar inför en framtid som kanske är 30-40 år till, beroende på hur frisk man får vara. Och den historien tycker jag, där apropå det här att vi bara återupprepar ett narrativ av någon slags ålderskris och där man liksom ska knulla runt och vara som en tonåring igen. Det är så, tycker jag, tröttsamt och gjort och förljuget. Men det är väl ett jättebra område att skriva om? Ja, men det är det verkligen. För det är den ålder du själv befinner dig i. Det är den ålder jag själv befinner mig i. Och sen så, som är något annat än så har du liksom ålderskris och 50-årskris. Alltså, för det är liksom, det är en annan liksom. För vi lever längre och det blir en annan historia. Och man kanske har det relativt bra, man har inte ansvar för barnen, men okej. Vad har du ansvar för då? Mm. Alltså titta lite i ett större perspektiv. Bra, det ser jag fram emot att du ska fixa men, det. Så den historien tycker jag. Men är det då att det är problemet att unga skådespelare säljer bättre på filmduken? Ja, fast jag tror att det där är verkligen på gång att ändras också. Men, men vi måste också liksom berätta historien om det. Mm. Och inte bara återupprepa någon slags här idé om. Du, de historier som vi för några månader sedan hörde så många av var MeToo, där du var engagerad. Mm. Du har ju varit både på teatrar och du har varit liksom runt på olika ställen och sett hur det är. Kommer det att hända någonting nu, tror du? Eller blev det bara... Det kommer definitivt hända någonting. Ser du redan det? Ja, men det tror jag. Och att det har ändrat blicken hos alla, tror jag. Märker du det? Ja, jag kan inte på... Jag var ju i Danmark under hela det här. Där hände inte så mycket. Där har det inte alls. Nej, men jag tror att vi var ju mer i liksom framkant här, verkligen. Mm. Men det händer saker där också. Men jag tror verkligen att det här ändrar blicken och medvetenheten hos alla. Mm. För jag tror det här... Den här, alltså, varför reagerar inte folk? De måste reagera nu. Mm. Sen så tror jag att det kan bli liksom backlasher och och komma fram saker att allt kanske inte var sant som sades. Men... Och sen är det ju det, du som har haft makt som regissör, att hur man hanterar makten. Mm. För jag kan tänka mig att det är ganska utsatt att vara skådespelare också. Mm. Ja, det är det. Men där får man jobba på, tror jag, alltså, en slags självbild av hur... sin självbild då, att inte se sig själv som en underordnad, utan man har ju en enormt viktig del. För mig är ju skådespelaren det viktigaste, alltså, till syvende och sist. Alltså manus, regi, allting, men det är de som syns. Mm. Och den makten måste man liksom erövra och
och kämpa för. Jag hade flera skådespelare, kvinnliga skådespelare här då under den här tiden. Helena Bergström var en, Moa Gammel var en. Alla sa de att det som var det stora också i det här MeToo var att äntligen så började man som kvinnliga skådespelare också samarbeta. För det har varit konkurrens om roller och om plats, att det har liksom inte funnits det här kollegiala känslan. Och det där är också en, vad ska man säga, någonting att ta med sig när det gäller hela vårt globala samarbete. Vi står ju inför enorma utmaningar, både miljömässigt sett. Alltså hur ska vi liksom hantera det här klotet som vi bor på tillsammans? Mm. Det finns någonting i det där, hur arbetar vi tillsammans? Och jag kan tycka med MeToo var det för mig, jag är ju inte alls aktiv på sociala medier och så, men jag har ju så Facebook och sånt där. Men, och jag tycker att det känns som ett jävla rövhål ibland, så här, för det är bara näthat och skit liksom, så varför lägg ner skiten kan det kännas ibland. Men då när MeToo kom så var det ju vilken enorm kraft det är att i det som förstör så enormt för många människor och slukar så mycket tid och är så liksom energidödande kan också vara en enorm kraft. Så i det här onda så ligger också en slags... Och så gäller det att det fortsätter. Det är ju det. Ja, men det är så det. Att det verkligen blir förändring. Men, så det, men det var ju en enorm grej tycker jag med MeToo. Så att jag tror att det har verkligen ändrats redan. Tack för att du kom hit, Tova, och ikväll kan man se på Simor. Och där kommer de läggas ut sen vart efter avsnittet. Precis, så det är andra avsnittet som sänds ikväll. Just det, och sen kommer det TV4 också. Mm.